Jag tänkte be att få önska mina läsare och mina lyssnare en god jul. Och man kan faktiskt fira jul trots att man inte är hedning. Det här är ju den tiden på året som vi blir väldigt kollektiva av oss. Vi pratar om att man inte ska äta julmat som om julmat vore en specifik rätt och inte den mat som man väljer att äta till jul. Vi pratar om att man inte ska köpa julklappar som om julklappar vore en speciell sak och inte det man väljer att ge bort till jul. Men julen handlar om så mycket mer än att bara konsumera och att äta, och det handlar faktiskt om att göra det till någonting som man vill att den ska vara. Två stycken länkar som jag vill att ni ska ha koll på nu. Den ena är brightmagazine.se, som är alltså Sveriges modigaste religionskritiska tidning. En prenumeration kostar alltså bara 150 kronor, så det är inte så mycket att diskutera där. Det andra är radiohowdy.se. Vi kommer ut med nästa avsnitt imorgon klockan 3, imorgon julafton klockan 3. Ja, så nu har ju Kalanka fått konkurrens. Och vi är tillbaka som vanligt i nästa år. Så genom att gå in på sidan och prenumerera så missar du inga avsnitt där. Då vill jag önska er en god jul och vi hörs nästa år.